Echt? Ich trinke Kaffee. Oh je! Gerude! Akte, die Unjudische! Wo die warmen Kaffee über, ich hab die rein draußen, ne? Vergrämmad unge! Varför ska du lägga en groda i kaffekörjen? Kan du svara mig på det? Därför det var hål på mina byxfickor. Låt du grodorna vara där du ska vara. Annars så drar det ihop sig till en ny trädgård åt dig. Då. Oj, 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 vad skönt att ta igen sig slå. Ja, visst hade Lina det skönt där hon satt. Om du någon gång har varit med om en kafferast ute på åkern en varm julidag i Lönnebergatrakten, då vet du hur trevligt det kan vara när man sitter där i ett soligt stenröse och dricker kaffe och doppar smörgås och vilar sig.